Jag heter Linnea. Hon är jätteglad och hon är så här fartfylld, hon är jätteintresserad av allting och älskar att simma och pyssla och måla och rita och modellera. Det som jag skulle vilja berätta att de som får diagnosen autism för sitt barn är att inte vara oroliga att livet blir annorlunda, men det blir ändå jättebra och man får jättebra med hjälp och barnet, det ändrar inte barnet i någonting. Utan man bara förstår barnet sen bättre när man har den här diagnosen och vet hur man ska jobba med barnet och vet också, förstår barnet bättre att hur den gör och varför den gör på vissa sätt. Jag heter Linnea och sen är det fått att, men jag har inte smycken. Och hur gammal är du? Linnea, hur gammal är du? Nej. Hur många år är du? 6 år. För ett barn med autism är det viktigt att få stöd både för kommunikationen, hur man uttrycker sig, och stöd för att strukturera vardagen. Vi jobbar till exempel med bildstöd, tecken och tekniska lösningar, elektroniska hjälpmedel då för kommunikationen eller för att strukturera vardagen. Ja, det skulle vara viktigt för att omvärlden skulle veta att barn med autism, fast de ser ut att deras beteende är konstigt och att de kan vara ouppfostrade eller beter sig på ett sånt sätt som man inte förstår. Så det är inte någonting som de kan välja bort. Och man kan träna många saker, men det där autistiska tänkande och autistiska sättet att se världen finns ändå alltid där. Men jag har visat att klockan är 13:30. Så är det.